cirka 25 km idag. Lämnat Kungshamn bakom oss och ska till Henån, Orust idag, eller vad är det? Ja. Och nästa riktmärke blir en Lysekil, 25 km dit. Härlig kikare är det. Ja, det är inte för varmt. Ska vi dra ner eller? Till Fiskebäckskil. Är det han? Nu har vi anlänt till Fiskebäckskil. Fiskebäckskil. Här ska vi se om vi kan få mat att inte stämma.
stump. Korsbiff. Mm, jag skulle nog ha tagit den också. I Fiskebäck bakom mig. Nu fortsätter vi. Efter lite mat i magen. Flatön, det är höger här va? Det är första färjan. Bohuslän i sina bästa dagar. Bohuslän i regn. Har vi kört nu sen Fiskebäckskilen vid eller något? Heter den Flatön? Orust kommun kommer vi till på andra sidan här. Uddevalla bakom oss. Ytterligare en bilfärja över till ön Orust.
Redan. Vi har en bra bit kvar. Sen är det en bra bit på Orust att cykla. Det är Orust här, va? Jo, men då har vi 1,5 mil drygt. 2 mil minst. Badsugen. Ja, verkligen. Var det skönt?